Hej Erik Winare. Hej Carl Heath. Idag så ska vi prata lite granna om ett ämne som är lite av ett favoritämne för dig tror jag. Det handlar om examinationer och bedömningar. Men primärt examinationer och rättssäkra examinationer. Hur gör vi det nu? Alltså, nu är en pandemi, alla sitter hemma, jobbar. Det klassiska provtillfället, det låter sig inte göras på det sätt som vi brukade göra. Så hur gör man en bra rättssäker examination nu i skolan? Ja, det tråkiga svaret där, det är ju att det gör man inte. Man får inte riktigt till det. Det som skulle vara rättssäkert, det är ju om du har ett sånt här videosamtal med en eller en grupp elever och kanske diskuterar någonting eller att de redovisar någonting live för dig. Men det är väl egentligen det enda sättet som man i ordets rätta mening kan prata om en rättssäker examination online, tyvärr. Men vad är det som gör att det är så svårt? Eller vilka risker är det du ser? Liksom, varför är det inte så säkert? Ja, men det mest uppenbara det är ju att vi inte kan säkerställa att det är faktiskt eleven som gör arbetet, om du inte liksom ser att eleven gör det. Låt säga att man jobbar med en hemtenta och så vidare, men det här är ju liksom gammal skåpmat. Det här har vi ju vetat jättelänge, trots att vi i vissa fall håller på med framhärdar, skulle jag vilja påstå, med de här hemtentorna, att man gör egna arbeten och så. Och det är inte säkert då att det är eleven. Men även om det är eleven så kanske eleven får hjälp hemifrån. Och problemet då är ju att det blir väldigt ojämlikt. Och den ojämlikheten späds ju på när det är distans och folk jobbar hemma. Skolan har ju ett kompenserande uppdrag och jag vill säga att skolan bland annat ska motverka just detta att folk har det så olika förspänt hemma. Vissa elever har ju i princip hemmakontor, föräldrar som är hemma, som är akademiker, som kan hjälpa till, syskon och så vidare. Och andra är helt utlämnade. Så när man sitter där hemma och ska skriva provet, sitter jag med eget rum, egna förutsättningar, det är tyst och lugnt och grejer, ja, då kommer jag antagligen skriva bättre på provet än personen som delar rum med fyra andra som också går på, har distansundervisning eller jobbar eller vad det nu kan vara för någonting. Ja, och sen har man ju liksom folk hemma som kan hjälpa till. Men när vi pratar om examinationer så behöver vi också vara lite tydliga med vad vi menar med en examination. För nu pratade jag ju framför allt om att man kanske skriver en hemuppgift, något arbete, en text och så vidare. Men så har vi det här när vi ska prata prov då. Hur genomför man prov på distans? Och då är det ju så att i princip alla skolor sitter ju nu med olika digitala provsystem. Men de borde ju bara gå att använda, tänker jag då. Ja, man kan ju tycka det och jag vet ju att det är väldigt många som gör det. Och de här digitala provsystemen, de har ju skolor skaffat framför allt för att kunna genomföra de nationella proven i engelska, svenska och svenska som andraspråk, där det har ställts krav på det här sedan ett par år tillbaka. Men de här provsystemen, de är ju tänkta från början att man ska jobba med klassrummet och de har ju framför allt två förtjänster skulle jag säga. Och det ena är att de effektiviserar arbetet och det andra är att de avanonymiserar eleverna och att de inte kan googla. Alltså att man inte vet som lärare vems text det är som man rättar då. Men då blir det ju lätt att man försöker göra de här proven på distans i de här systemen. Och inte sällan så har man integrerat då webbkameran till exempel, eller att eleverna får filma sig själv på något sätt så att man ska då kunna övervaka och se när de sitter och jobbar. Men det där skulle jag vilja påstå är väldigt problematiskt, för att bara det att vi har en kamera hemma hos elever, framför allt när eleverna inte är myndiga, är problematiskt redan som det är. Men det är ett nödvändigt ont för att vi ska kunna bedriva vanlig undervisning. Men vid vanlig undervisning, när vi har ett videomöte, då handlar det om kommunikation. Men när det plötsligt är ett prov, då är det inte kommunikation det handlar om längre, utan då är det övervakning och då är det betydligt allvarligare. Och det tycker jag inte att man ska hålla på med. Men sen är det fortfarande så att även om man filmar eleven och eleven sitter och skriver, så finns det alltid möjligheter att fuska på olika sätt. Ja, för om vi skulle ge oss in på lite grann, så att, om jag förstår dig rätt Erik, så menar du på att liksom, möjligheten att fuska är betydligt större och det blir andra förutsättningar i fusket om man har prov på distans jämfört med om man har prov i ett klassrum. Absolut. Jag skulle vilja se en bild som kan förklara lite grann. Ja, men absolut. Den här bilden som ni ser nu,
det är en modell som brukar kallas bedrägeritriangeln. Den är ursprungligen framtagen av kriminologer för att förklara brottslighet, men den går absolut att applicera även på fusk. Och något förenklat så beskriver den tre olika dimensioner eller faktorer som gör att elever då fuskar. Och överst så har vi då orsak, och det är ju ganska uppenbart att orsaken är i regel att man vill ha ett högre resultat, man vill ha ett bättre betyg helt enkelt. Och sen har vi det här med möjlighet, och det är alltså hur enkelt är det att fuska? Och det är ju här de här digitala provsystemen dyker in då, och det är att begränsa möjligheten för fusk. Och det skulle jag påstå fungerar väldigt bra i klassrummen. Alltså du får inte missförstå mig här. Jag är väldigt positiv till de här provsystemen. Jag tycker att det är väldigt bra. Det gör framförallt möjligheterna för eleverna mer rättvisa. Inte minst då den här avanonymiseringsfunktionen. Men när man sitter hemma så finns det så många olika sätt att fuska på. Så den här begränsningen som då de här provsystemen ska möjliggöra, den blir mycket mindre. Och om man inte riktigt ser det som lärare så skapar det en falsk trygghet. Eleverna okej, så kommer. Om jag är med dig då, så orsaken, ja, den är densamma oavsett om man är i skolan eller hemma. Ja, visst. När man ska fuska. Men däremot möjligheten att fuska, de blir annorlunda, och de här provsystemen, de svarar inte upp för de nya dimensionerna av möjligheter att fuska hemma som du har identifierat. Nej, om man inte då har en väldigt avancerad form av övervakning som jag då inte tycker rättsligt är riktigt okej. Okay. Så det blir väldigt problematiskt. Den tredje faktorn då, bara för att nämna den också, det är försvar. Och det handlar ju då om hur eleven själv rättfärdigar sitt fuskande. Och det, om man pratar med elever som fuskar så är det ofta att ja, men egentligen så kan jag det här, jag hade bara inte tid, eller alla andra gör det. Och om man på något sätt ska jobba effektivt mot fusk så är det ju dels att ha bra system i skolan, sådana här bra digitala provsystem, och det finns flera ute på marknaden. Men framförallt jobba då med försvaret, och det gör man genom att man pratar med eleverna om fusk och problemen med fusk, och framförallt att slå hål på den här myten som de själva liksom bygger om att alla fuskar då. Det gör inte alla. Så någonstans så blir den här triangeln, den hjälper en att liksom förklara och förstå komplexiteten som uppstår nu när vi befinner oss på distans och man ska bedriva prov, att situationen helt enkelt är annorlunda för att man är hemma, och det gör att fusket blir lättare, och att ett sätt att minska risken för fusk oavsett var i sammanhanget man är, det är att man så att säga pratar om det och har överenskommelser om att detta inte kan synliggöra situationen. Absolut. Men sen också att man som lärare, och jag vet när man säger såna här saker att andra lärare suckar och tycker att det är jobbigt, men det är så att vi har inte samma möjligheter på distans att utföra examinationer. Men alltså, hur löser man situationen då? Alltså, vi vill ju någonstans kunna liksom bedöma elevens kunskapsprogression, fastän vi nu är i de här situationerna och sammanhangarna vi är. Så hur ska jag tänka och agera då? Ja, det är naturligtvis jättesvårt, men någonting som jag tycker är superviktigt att trycka på, och det är det som faktiskt framgår väldigt tydligt i Skolverkets senaste direktiv och råd kring betygssättning, det är att du som lärare faktiskt inte måste ha dokumentation på allting. Du måste liksom inte ha papper på allting som eleverna har gjort, utan din professionella bedömning som du har som lärare efter att ha jobbat med eleverna, den räcker i väldigt många olika fall. Så att du behöver inte genomföra alla de examinationer som du som lärare kanske annars faktiskt genomför. Men det är också lättare sagt än gjort. Men vi måste vara snälla mot varandra i den här situationen. Och vi måste våga lita kanske mera på vår professionalitet. Och det gäller den kunskap som du har om eleverna, att den duger och räcker. Jag tänker att för det du är inne på nu, det liksom beskriver någonting ganska viktigt, det är att man kan känna kanske en känsla av lite maktlöshet i att den här nya omställningen, den fråntar en mängd av sin professionalitet. Men det jag hör dig säga nu egentligen är att nej, men vi har en god professionalitet i att faktiskt kunna bedöma elever, och med de riktlinjer och råd som vi har så är möjligheterna kvar, fastän vi behöver bara förhålla oss till dem på ett annat sätt. Det känns ju ändå ganska liksom förhoppningsfullt, tycker jag. Jo, sen är det lätt att säga
att möjligheterna är kvar. De är försämrade och vi måste adressera det. Men vi måste också vara snälla mot oss själva och vara realistiska. Och ta ner de här kraven på att vi måste ha dokumentation på allting. För att det finns en dokumentationsstress på många håll i svensk skola idag. Och den behöver vi vrida ner lite grann. Och är det så att du som lärare är osäker, ta hjälp av kollegor då. Och prata om det. Men känn dig trygg. Det är lätt sagt, men jag tror det är väldigt viktigt att vi är liksom snälla mot varandra. Vi duger som vi är. Tack så jättemycket, Erik, för det här korta samtalet om examinationer, prov och fusk. Tack så mycket, Carl. Vi hörs. Hej.